Då ska jag börja åt att säga att jag känner mig otroligt provocerad av alla 70-plussare som inte hörsammar råd ifrån experter, ifrån regeringen, ifrån till och med kungen har sagt åt oss att vi ska vara hemma när vi är 70 plus. Och då ska vi vara det. För det finns inga egna regler och lagar för oss som bor i Nordanstigen. Och jag tycker det är alldeles självklart att göra det. Men det gör inte alla, det har jag ju sett. Jag satt nyss och lyssnade på kommunstyrelsen. Jag hörde röster där som sitter inne på kommunstyrelsens sammanträde. Som är 70-plussare. Och jag vill säga till dem också, håll er hemma. För vi kan ordna möten på distans. Det går alldeles utmärkt. Så jag tycker att för min del så är det självklart att man stannar hemma. Men stanna hemma betyder ju inte att man inte får gå ut till exempel. För det är jättebra att gå ut och promenera. Och det gör jag. Och så passar jag på att städa. Jag har väldigt väl städat jag nu, någorlunda i alla fall. Och så läser jag och lyssnar på böcker. Ringer till vänner och bekanta. Det är inte alla dagar som det är kul att vara hemma. Och nu har jag varit hemma i 3,5 veckor. Och jag tänker fortsätta till dess att någon expert säger till mig att nu är det klart, nu behöver ingen sitta i karantän längre. Men jag håller mig hemma till dess.